2-16 som är ett av de tredje gruppen och reducerar då cykeln med hopp till 4-7 bolletörs utan assist och nummer 13 Erik Persson. Man!
Thank you.
Thank you.
Sigrid, 4. Asana, 2. Och nummer 91, Andreas, varsågod. Assisten, nummer 66, Mattias Rydberg. Sen kan vi också välja att Lerum har slagit Stingsund 6. Gästernas nummer 74, Jonathan Ekelund, utvisas 2 minuter före protest, tid 14.32. Thank you.
17-28, realiserad av Skåvind, omgång till 7-10. Hållet görs återigen av Lundin till gången Svensson. Och även denna gång, singelassistent på 7, Viktor Lennartsson. Just nu, Viktor, kom igen!
din pipa och gå hem. Thank you.
avsluta lipa med målvakt Patile. Utöka papperlinjen till 12-7 och åker direkt 166 Mattias.